Är ni redo för samma gamla pålitliga promenad till skolan? Oh! Promenaden till skolan kommer aldrig bli densamma. Låt oss presentera superglidarkälken! Jag satte de här hala löven på den här vackra bambun så vi kan glida fram genom skogen till skolan. Tada! Vad är fjädrarna till för? Elegans. Nu kan vi alla komma till skolan mycket snabbare och behöver inte missa vår sista chans att se hippodonerna. Hoppa på! Du kan inte leda oss till skolan, Eureka. Jag är ledaren. Varför tror du jag har den här hatten? Det där är en skål som du har satt blanka stenar på. Ja, vilket betyder att jag är ledaren och jag ser att vi går som vi brukar. Men vi kommer lite snabbare med min nya uppfinning, så det kanske är bättre. Det är bara annorlunda. Det betyder inte att det är bättre. Hör här! Till skolan har vi gått så här på samma gamla sätt. Det har alltid funkat bra, det har gått snabbt och lätt. Ändra ingenting. Allt ska vara som det är. Ändra ingenting. Ska aldrig någonsin ändra någonting. Perfekt, och därför gör vi detta varje dag. Jag vill inte ändra för mitt sätt, det är ju bra. Vill inte prova någonting nytt, och varför skulle man? Gör man likadant så gör man det som man kan. Ändra ingenting. Allt ska vara som vi är. Ändra ingenting. Ska aldrig någonsin ändra någonting. Vi blir så snabba om vi ändrar en grej, och det kan bli kul mer än man kan tänka sig. Nytt och spännande, vem vet hur detta kommer gå. Försök, så kom, nu kör vi, häng på! Ändra ingenting. Allt ska vara som det är. Ändra ingenting. Ska aldrig någonsin ändra någonting. Men förändringar kan vara något bra. Allt ska vara som inte det, som det är. För att se fler videor och stanna kvar hos Disney Junior för att se alla dina favoritserier.